Idag befinner vi oss på Rotängens Lantbruk AB, Östhammars kommun, strax utanför Uppsala. Och vi hälsar på dem för att de för ett litet tag sedan fick en ny teleskoplastare från Scantruck, en Manitou MLT 741V+. Och då har vi ägaren här till lantbruket. Hej, vad heter du? Hej, Thomas Jöngren. Och vad heter du? Emma Eriksson. Och sen har vi en anställd som tillbringar en hel del tid i maskinen. Vad heter du? Odden. Ja. Vad är Rotängens Lantbruk? Vad är det för verksamhet här? Här är det verksamhet ett traditionellt jordbruk. Vi bedriver både kravcertifierad och konventionell växtodling. Och sen har vi en kravcertifierad köttdjursbesättning. Okej, hur många djur är det? Det är ungefär 60 kor och vi sparar alla djur fram till slakt. Så när det är som mest har vi ungefär 180 djur. Ja, då behöver man lite maskiner naturligtvis också. Vad har ni för maskiner på gården? Ja, utöver nya teleskoplastar nu så har vi på traktorsidan en 6250R som går i jordbruket och en 6155R John Deere båda två. Mm. Och teleskoplastan, hur länge har ni haft den här? Det här blir våran tredje teleskoplastare och den här har vi faktiskt bara haft sedan i april. Så att vi är lite färska allihopa på att köra den, men det kommer nog gå jättebra till slut. Mm. Vad har man för verktyg, redskap till en sån här på den här typen av lantbruk? Den här maskinen är ju framförallt till för inomgårds, så det blir ju mycket med djuren. Så då är det ju framförallt planerskopa, gödselskrapa och strömaskin då som vi kör med den framförallt. Utöver det så är det vanliga redskap som stengrep, pallgafflar och så vidare. Balgripar, då blir mycket balhantering med den. Mm. Du som tillbringar mycket tid i maskinen och har kört den, hur tycker du den står sig jämfört med andra teleskoplastare? Det bästa tycker jag är att det är lätt att komma i. Det är viktigt. Ja, alltså när vi håller på halmar eller man ska fora, det är liksom många val på en dag. Mm. Och bara strömaskin man ska ha 6-7 balar och plocka av nät. Det blir rätt många gånger upp och ner i en maskin. Ja. Och det här är liksom bara ett steg i, så menar, ja. Det gör jättemycket. Ja, ergonomibiten, var det någonting som påverkade valet av fabrikat? Ja, det skulle jag nog allra högsta grad säga. Precis som Odden säger så blir det ju... Det är ju gårdens mest använda maskin och från det att vi stallar in djuren i oktober så använder vi maskinen varje dag i princip från oktober till maj. Mm. Och varje dag då när man fodrar djur, skrapar och ströar så skulle jag säga att man hoppar i djurmaskin någonstans 10-12 gånger kanske. Och det är ju jäkligt viktigt. Ska du hoppa ur då ett steg in i hytten eller 4 steg vertikalt upp i en, ja, men en hjullastare då som är motsvarigheten. Det spar ju rätt mycket knän så att säga om man ska hålla på 30 år. Ja, det går ju att multiplicera momentet antal gånger. Det gör det säkert. Ja. Vad, du kör ju maskin du också. Vad har du för intryck av den här teleskoplastan? Ja, jag tycker sikten är så bra. Just när man tar av och tar på redskap. Att man ser hela och att man kan använda utskjutet för att få lite mer distans och se lite bättre. Och det tycker jag är jättebra. Mm. Några andra finesser på maskinen som har gjort intryck på dig hittills? Ja, att kunna släppa trycket smidigt. Liksom en knapp på utsidan och... Så släpper den både tryck och både fram och bak på hydrauliken. För det är likadant om man ska ha en kärra eller någonting. Så, ja, det är lätt att bli av med det. Istället för att man måste hålla på banka och skruva för att släppa tryck på en del. Eller en fasterkoppling. Så att. Och ni använder den som dragmaskin också en del? Jajamän. Ja. Teleskoplastare på lantbruk, en sån här Manitou MLT 741. Är det något du rekommenderar? Ja, nu blir jag ju väldigt partisk, men jag ska säga att jag höll ju mig till den skaran som från början tyckte att teleskopar, det går inte att köra, utan det är hjullastare som gäller. Men sen tittade jag mycket på, framförallt från Frankrike och kontinenten, och väldigt djurtäta gårdar. Och det fanns ju inte en enda gård som inte har en teleskoplastare inom gård. Så jag tänkte, det måste ju vara någonting mer det där. Och efter många om och men så bestämde vi oss för att testa en teleskoplastare. Och det var ju lite sådär i början att man var lite motsträvig. Men när man väl har lärt sig att hantera en teleskoplastare och utnyttja det den är till för, då kan jag säga att då går man aldrig tillbaka. Det finns bara inte. Har man djur och mycket inomgårdskörning, då är det teleskoplastare som gäller. Du kan utnyttja ytor på ett helt annat sätt, lagra gödsel på höjden, ställa balar på höjden. Ska du komma åt något, alla gårdar har ju någon stolplada med grejer i vägen. Och så ska du alltid ha det som är längst in. Och istället för att flytta på 3 grejer för att komma åt det du ska, det är bara skjuta ut bommen och så hämta det du ska på en gång. Så att du spar enormt mycket tid med en teleskoplastare på en djurgård skulle jag säga också. Mm. Jag brukar prata om eftermarknad också, men jag har haft maskinen sedan april bara, så det är kanske inte så mycket att utvärdera ännu.
Nej, det törs jag inte svara på. Just nu med eftermarknaden är ju allting lite koko. Det är ju nästan så att man får mer för maskinerna än när man köpte det för 5 år sedan just nu. Så det är väl lite svårt att jämföra. Men det som vi värderar allra högst när vi köper maskin oavsett fabrikat, det är ju just service och support. Och närheten till reservdelar och så vidare. Och det var ju därför valet föll på det här, eftersom vi har 45 minuter till reservdelslagret. Så att just färg på maskin är inte det viktigaste för mig, utan det är snarare att man har ett förtroende för säljaren och eftermarknaden. Så där, då har vi pratat med Thomas och Emma och Odd som använder maskinen, men vi har även med oss Johan Bavelin som arbetar som lantbruksansvarig säljare på Scantruck. Jag tänkte att du skulle få berätta lite mer om den här modellen. Tack för det. Det jag vill säga om våra lantbruksmodeller, det är väl lite grann om vilken utrustning vi har på de här som standard. Just det här är en MLT 741. Det är alltså 7 meters lyfthöjd och 4,1 ton. Den har en 136 hästars motor och en CVT-växellåda, alltså en helt steglös växellåda. Alla maskiner vi tar hem till Sverige har ett elitutrustningspaket, och det innebär att vi har 10 stycken extra LED-arbetsbelysningar. Vi har en hytt med luftfjädrad stol med klimatanläggning. Lastarmsfjädring är standard. 3D-funktion är standard fram. Vi har extra hydrauluttag bak och bromsuttag till den hydrauliska hitchen som också är standard. Utöver det så har vi någonting som heter EcoStop. Det är ett system som stänger av maskinen, stänger av motorn när den har varit overksam en viss tid, en tid som du själv väljer. Visat sig att man sparar väldigt många timmar på timmätaren på det. Det är lätt att lämna en maskin gående på tomgång. Och bränsle, inte minst. Bränsle, serviceintervall och andrahandsvärde påverkar ju timmarna naturligtvis. Sen har vi nu mer också i de steglösa varianterna någonting som vi kallar för Eco Power. Det är ett system som reglerar motorns varvtal, alltså hydraulpumpens varvtal, oberoende av transmissionen, alltså oberoende av hur fort man kör framåt. Det gör att man får en rappare funktion, du får snabbare funktion på lastaraggregatet. Här bak på maskinen, så som jag nämnde tidigare, elitutförandet, där finns också kameror med. Vi har 2 kameror som standard, en på sidan som en extra backspegel och en bakåt. Och allt det här har vi i en enda skärm. Så vi har både maskinens funktioner i skärmen och vi har de 2 olika kamerorna i en enda skärm för att inte skära på sikten i maskinen egentligen då. Hydraulisk hitch är standard. Ett dubbelverkande hydrauluttag bak och det nya 2-krets bromsuttaget och el. Så att den lämpar sig alldeles utmärkt och dra släp med också inom vissa förhållanden. Här har vi en intressant del tycker jag, och det är servicepunkter. Här har vi 4 stycken smörjnipplar. 2 av dem är till pendlingen på bakaxeln och de andra 2 är till de bakre infästningarna på lyftkolvarna. Sen har vi också framdraget ute på slutväxlarna. Uppdraget slangar så att det ska vara enkelt att komma åt och smörja maskinen helt enkelt. Och det här att det är enkelt att komma åt är ju också någonting som gör att det faktiskt blir gjort.